Jag heter Jonas Linderoth, jag är professor i media, estetik och berättande på Högskolan i Skövde. Mitt forskningsområde handlar om spelutveckling och olika aspekter av hur man designar spel för att uppnå vissa önskade effekter. Jag är intresserad av frågor om spel och lärande men också frågor om spel och berättande. Jag är ju en sån här ganska sur forskare som pekar mer på problem än möjligheter. Men det menar jag har sin plats. Va? Det finns många intressenter som gärna vill liksom slå mynt av skolan på olika sätt. Och då är det ju viktigt att man slår vakt vid liksom att inte kommersiella intressen helt får ta över det här. Det är väldigt, väldigt svårt att åstadkomma lärande med spel som läromedel. Ett stort problem där är att när man ser en representation i ett spel så tenderar man att vara mer intresserad av vad det här gör för mig i spelet. Det blir en spelpjäs eller en spelenhet och mindre vad det här representerar eller föreställer. Men det finns däremot lyckade exempel och de lyckade exemplen handlar ofta om att spelet illustrerar ett system. Spel är ju små system, mikrosystem, som man då kan använda för att illustrera större system, ekonomiska, ekologiska eller politiska system. Och just det att ha systemkunskap är som jag ser det oerhört viktigt. När det gäller skolan så är det ju egentligen så att det finns två beröringspunkter mellan spel och utbildningsvärlden. Dels så finns den här idén att man ska kunna använda spel som ett läromedel i skolan och det kallar vi för game-based learning eller GBL. Dels finns det en annan lite mer övergripande idé och det är att man då kan ta ur olika komponenter ur spelens design och använda dem när man strukturerar och organiserar undervisning och det kallas ibland för gamification. För närvarande är jag ju dock väldigt, väldigt intresserad av hur man kan designa spel som löser lärares problem, att blanda in lärare i större utsträckning i designprocessen. Min erfarenhet är ofta att tyvärr är det så att när man designar pedagogiska spel så är det speldesignen som har makten. Det är speldesignen som får makten i hur det här ska byggas upp. Jag skulle vilja förändra det så att speldesignen faktiskt får lära sig av lärare, deras yrkesvillkor och designa genuint för att lösa lärares faktiska problem.